Jag befinner mig i El Chaparral och är här uppe på takterrassen av ett riktigt rymligt parhus med egen tomt. Men jag tänkte att vi går ner till markplan och börjar utifrån gatan. Härifrån gatan så har vi möjlighet att köra in bilen och parkera direkt på uppfarten eller in i det privata garaget. Vi kommer direkt in i vardagsrummet och dörren här leder också in till garaget. Därefter så har vi matplatsen i anslutning till det rymliga köket. Och här in till matplatsen så har vi hallen som leder oss vidare till två stycken sovrum och två badrum varav ett är en suite. Från köket så kommer vi ut på den här härliga uteplatsen och vi har även möjlighet att ta oss runt huset till framsidan. Så vill du veta mer om det här mysiga huset eller boka in en tid för visning så är du välkommen att höra av dig till mig hos Skandiamäklarna. Välkommen hem!